Hej, mitt namn är Filippa och jag börjar få verkar här nu som är ganska... Eller, ja, men gör du, vad har du för personnummer? Nej gud, jag pratade precis om dig här med min kollega för du ska ju sättas igång imorgon. Ja, precis, nu fick jag en verk här. Ja. Men du, för vilken bra kropp du har. Ja, verkligen. När började de då? Idag. Jag var hos er nu i... vid lunch typ. Ja. Vid 1-2 tiden. Är du frisk och haft en normal graviditet? Ja. Men då var jag öppen 3 nästan 4 cm sa hon. Och då hade jag ju småverkar liksom. Men nu märker jag ju hur de ska kännas liksom. Du sökte för minskad fosterrörelse, eller hur? Exakt, men nu jävlar. Ja. Nu tar det i. Ja. Hur länge håller de i sig, tar det? De håller typ i sig en minut. Snitt. Mm, och kommer ungefär? Varannan minut typ. Ja. Sen så har jag, gick slemproppen också. För typ 1,5 timme sedan. Och nu kom det typ lite blod också. Ja, blod till blandat slem. Ja. Mm, men inget vatten? Nej. Och du känner bättre sen? Ja. Känns det som att det gör så pass ont att du vill komma in? Eller vill du ha vakt att ta till hemma? Alltså jag klarar ju det. Det är bara att jag, i och med att de är lite tätare nu och typ lite starkare. Men jag vet inte, vad tycker ni? Okay. Ja men jag väntar typ ändå 1-2 timmar. Jag vill inte... Komma jag känner, nej men jag känner ändå att jag, alltså jag klarar av det liksom. Men ja, det gör men ont det liksom. Men jag väntar lite. Då hinner jag invänta min kompis. Men du, det här. Du liksom känner du utan någon timme. Nej men jag orkar inte. Eller en halvtimme. Då ligger du tillbaka och så är du välkommen. Okej. Okay. Ja. Ja men det är skitbra. Det känns jättebra. Men då vet ni att jag eventuellt kommer snart kanske. Alvedon kan du ta och värme om du vill. Man kan duscha eller bada. Det har jag verkligen. Kan man testa. Ja. Jag har en verk till. Ja. Men du, ring tillbaka när du kommer. Du är välkommen när du vill. Men ring gärna innan så vi vet. Yes, okej. Okay. Okej. Okay. Tack så mycket. Tack, hejdå. Hej. Ah! Aj, det är fan ont alltså. Nu har det gått några timmar sedan vi var på sjukhuset och barnmorskan sa att Filippa skulle arbeta lite på verkarna hemma. Men jag är färdigpackad och redo att dra över till Filippa när som helst. Så jag har med mig en stor väska och den här monsterkameran som ni ser. Jag har många olika roller ikväll, men kameraman är en av dem. Tillsammans med partnerstöd och person att hålla i och skrika på när hon är arg. Filippa sa det, hon bara, det känns bra att du följer med för jag känner verkligen att jag kan skrika och vara arg på dig. Jag bara, det är jättebra. Jag drar till Filippa och så får vi se vart kvällen tar oss. Det blir nog inte så mycket sömn, men det kan bli en helt underbar och speciell kväll. Så vi ses hemma hos Filippa. Du gör fel. Förlåt, vad ska jag göra? Jag måste trycka mina knän bara. Knäna! Var är de någonstans? De är här! Ja, där ja. Nej, fan det gör mig ont. Okej. Aj! Sorry. Jättebra Filippa. Sitt så här och gunga istället nästa gång. Jag tror det är skönare. Mm. Jag tror det blir någon stabilitet här liksom. Ja. Ja, jag tror fan det. Alltså, jag kommer in. Nej, det är ofta alltså. Ja, men det är bra. Då kommer jag. Okej, tack. Hej. Är vi välkomna? Ja. Okej, hur känns det för dig, Felicia? Pirrigt. Jag känner mig maktlös. Välkommen. Ja, vad skönt känns det nu när det är över. Ja, du är så duktig. Okej. Alltså, jag känner mig typ ganska normal när det är över liksom. Mm. Ja. Nice. Okej, så jag ringde precis BB igen och jag kommer in nu för att nu gör det fan ont alltså, när jag har en verk. Så klockan är 20:37, det är söndag den 26 februari. Och det är så jävla skönt när en verk inte är ont, eller kommer. Sitta och vänta på skjuts. Som åt fel.
Som åkte till Sundbyberg. Jättefel. Nej, men det nu kommer verk. Nu kommer verk. Kammarna. Aj. Alltså nu är det fan ont alltså. Nu är Dola mamma här. Nu ser ut som att det går upp här. Det är bara sånt du kommer vilja ha. Och det är dryckesflytande. All energi du kan få är bra. Och nu ska hon hoppa i pluret. Yes. We are dreamers of the... Det känns som att jag skulle vara mycket starkare. Eller så här, jag känner mig mesig typ. Nej. Så. Så. Kom så snabbt. Åh. Så himla mysigt. Det är så jävla ont. Det är så ont nu när jag verk. Här kommer du, Fika. Hej, Fika. Så jätteunget. I magen. Ta lite verk här och chilla eller något. Okej, lycka till. Hör av dig så fort du kan. Yeah. Hejdå. Hejdå. Du heter röd i ansiktet nu. Hejdå. This vision that I saw is getting closer every time. Nu har jag ingen verk så det känns amazing. Nej, men annars så är vi väl på banan. Men förmodligen så blir det ju 27 februari då. Så nu är klockan 10. Det blir det garanterat. Men vilket adrenalin man får. Mm. Nu ska vi nog kolla på bebisen igen. Han ligger då. Det är så här, är det för och tjut eller belastning? Hallå. Nu sitter jag här och har en sån här på magen för att mäta bebisens hjärtljud och mina verkar. Och de känns. Men det går bra hittills. Nu har jag i alla fall badat och nu kanske det blir lustgasen. Nu kommer jag nog få en verk här. Yes, såklart. Så jävla skönt när det släpper. Men fan vad ont det är. Men det går i alla fall bra då. Jag kan verkligen vara normal när jag alltså, inte har en värk. Men jag känner mig väldigt sullen i ansiktet faktiskt. När jag tittar på mig själv. Nej. Men jag känner mig ändå... Jag hade velat... undra om jag tog med mig toner. Kan jag få den necessären? Jag vill bara kolla vad det är i den.
Nej, kanske ska lägga lite ansiktsmask som jag svalkar av ansiktet. Känner mig lite rosig om kinderna. Nu skincare routine. Vad är dina essentials för förlossnings skincare? Blöja. Bra ha. Blöjan är på. Nu kör vi mask. Vill ni ha mask så har jag till er också. Åh, oh, det här kommer vara skönt. Jag kommer ta en verk i den här masken. Alltså, till er som sa att jag inte kommer med den här. Well, look at me now. Jag kommer använda min mask. Oj, vad gött. Oj. Hur skulle du beskriva en verk? Magknip. Som fan längre ner i magen. Underverk. Nu ska jag ta min här ansiktsmasken. Nu är jag mitt i, eller mellan en verk. Åh, alltså jag kan säga så här. Så skönt att jag tog med mig en ansiktsmask för att jag blir helt varm om kinden. Det var jätteskönt. Lite face mist. Oj, det finns det. Kommer det in här? Så. Eye cream. Så. Och sen har vi ett serum kanske. Här är serumet. Och nu får jag en verk. Så, då går vi tillbaka till rutinen. Då ska vi se, då tar vi lite serum här då, när vi ändå är 18. Åh, gud, alltså jag älskar hudvård så mycket, ni bara, jag vet. Alltså, gud, vad fantastiskt att jag tog med mig det här. Amazing. Så. Ska vi testa bollen? Och så kan du bara, alltså, bulla upp. Det kan vara skönt att bara hänga framåt. Sitter du okej? Mm. Jättebra. Oj, vad gott det var med godis. Det är alltid bra med lite socker och energi. Vill du ha mer godis? Vatten kanske? Ja, vill typ sova. Det är det som är utmaningen, att man inte sover så mycket. Ska man inte sova? Eller om man kan? Man kan inte sova så mycket än man verkar. Nu kan jag sova lite. Försök att vila mellan, det är många som klarar det. Powernappa. Det var skönt att sitta så här. Lite bad. Alltså varför väntar jag med ryska och sens? Alltså, du behöver inte det. Eller så här, kan man ta den nu? Så varför tar jag inte bara det? Kolla vad vi har fått, Filippa. Men alltså klockan Yippie! Är... Yippie! Så får du Yippie! Nej men alltså klockan är... Ja, vad är klockan nu? Du kan ju inte ta ett sånt ting. Klockan går jättefort här på sjukhuset. När man föder barn. Det är typ ändå 4 timmar. Alltså ändå bra. Jag tycker inte det har känts som 4 timmar. Jag tycker det känns som typ så här en halvtimme. Det är jättebra. Är du kycklig? Nej. Va? Är du kycklig? Nej. Alltså nu var det typ inte ens skönt med hela lustgasen. Nej, men det är för jag är här. Ja. Nu trycker jag ner lite i slidan. Ja, jävlar vad det rann här. Ja, det är massor med saker. Samtidigt.
som en vattensprutare som bara... Ja, det är verkligen sjukt. Det kändes som att jag kissade samtidigt som jag inte kissade, ja, men det var typ varmt och så bara, åh, vatten. Jävlar vad det rann. Du högg lite luska. Du vet vad det här heter på engelska? Nej. Laughing gas. Men det var lite kuba. För du var så seriöst. När du sa det, du bara... Nu ska vi se, nu är det en sjö under dig. Ja, men det var det. Vänta, nu kommer det läcka. Det kommer läcka hela tiden lite grann. Det kommer en kiss. Så vi måste bara lyfta på det lite. Så. Du ska komma upp i sängen lite. Tappat det. Det är mycket luskos. Åh jävlar, det kommer mer. Det kommer hela tiden. Åh jävlar, hur mycket vatten det kommer. Det tillverkas hela tiden, så det kommer att läcka hela tiden. Shit, men du vet att de är kiss. Eller nej, det är det. Det är som är sjuka. Det känns som kiss, men det är inte kiss. Fan, vad inte. Nej, nu kanske det var kiss. Eller? Nej, låt det komma bara. Det spelar ingen roll. Jag vet inte. Nej. Ska vi sänka gasen kanske? Den har ett namn av en anledning. På engelska i alla fall. Det var kul bara. Ta tre snabba och sen tar det långa andetag så går det fortare och får effekt. Känns det inte? Alltså det gör ju ont. Ja, men det gör det. Det tar inte bort värken, det tar udden av värken. Alltså udden av värken. Jag vet inte. Nej. Men om du inte känner så, så... Nej, jag känner att det är, jag måste röra mig liksom varenda gång jag tar en verk. Ja, det är, vet du vad, det är kroppen som talar om det. Det är bara att följa med. Ja, den visar det. Det spelar ingen roll. Du behöver inte ligga still. Du kan hålla på och krama. Jag hade... Ja, men det gör pissont. Ja, men då vill du få gå vidare, tänker jag. Gör det som du vill. Men det känns som att jag borde tåla det. Varför det? Du har ju tålt det. Du har ju tålt det i flera timmar. Du har hållit på över 12 timmar. Det är klart jag har dolt det. Men det känns bara som att jag tror att luska skulle hjälpa lite, alltså mer. Mm. Ja. Känner du någonting? Nej. Gör jag fel? Jag känner ingenting. Nej, ibland kan de göra fel. Jag tror inte det. Alltså jag känner ju, det är inte så att jag inte känner den alls. Nej, det känner jag lite. Oh, nej. Nej, alltså jag känner efteråt, men jag känner verkligen inte min värk. Nu känner jag. Hur är det? Nu känner jag. Ja. Oj, det är jättenice. Det är så grymt. Bra. Andas bra. Härlig vila. Jag vet inte om jag kan, om jag ska ligga ner faktiskt. Nej, men vill du stå upp så gör du det. Kändes det bättre? Ja, men varsågod. Eller jag vet inte fan, ingenting känns bra. Nej, det är klart, jag fattar det. Du gör precis det som känns bäst för dig. Vi bara följer med dig. Jävlar! Mm. Jag vet att snart kommer du få epidural, så känns det bättre. Snart kommer det. Vad jävla ont det gör alltså.
jävlar vilken pärs alltså. Det gjorde så jävla ont. Alltså jag kunde inte ens... Jag kunde inte koncentrera mig. Jag förstår vad folk menar nu med himmelriket och epidural. För nu är det fan skönt. Så. Ja, så nu ska jag försöka vila lite. Men mackorna är så goda. Mm. Väldigt gott. Filippa sover nu. Nu är jag 9 centimeter öppen efter att de gjorde en undersökning på mig. Så det känns bra. Framsteg. Herregud, det här är typ det skönaste jag hade med efter epiduralen. Men jippie. Allt går enligt plan. Man kan säga så. Kanske jag ska äta lite. Det är typ skönt när det är så tyst och lugnt. Det känns verkligen som att jag kan slappna av när det är så här. Herregud, det känns som att jag typ har... Fast det kanske jag kommer säga sen. Men det känns som att jag har sprungit typ någon 4 kilometer typ och är helt slut efter. Som ett maraton, det kan man säga. Ja, men jag tänker att man säger det efter man har fött sig helt. Mm, det är sant. Ja, jävla vad ont jag hade. Mm. Det var det jag tänkte att... Bara för att jag är uppe 9 centimeter så behöver jag egentligen inte betyda någonting. Jo, det betyder massa. Eller det betyder mycket, men jag menar att ja. Det är inte dags att krysta än. Liksom. Nej, det är det inte. För jag sa det till... jag pratade med Ida precis på sms. Mm. Bara lycka till, typ. Hon bara, krysta. Jag bara, nej. Du kommer nog vara vaken när jag skriver igen. Mm. Jag började gråta lite innan också för att jag tänkte bara på... Att han är här snart och... Vet inte, just nu vet jag inte hur jag kommer känna. Jag vill bara ta mig igenom den här smärtan. Sen, det är fan många timmar ändå. Alltså jag tänker bara på... Hade någon sagt till mig innan. Du kommer få lite magknip på morgonen. Och sen kommer du ha pissont. Och sen är klockan... Ja men precis 16:45 nu. Alltså då hade jag ju blivit så här... Herregud. Men nu känner jag ändå... Det var inte så farligt att ta sig igenom... För det gick så jävla fort. Men vilken tur att vi tog vattnet när vi gjorde det liksom. Jag tycker inte riktigt vad som helst. Jävla vad gott det var. Vill du ha? Nej, den behöver du. Jag vill inte nu. Jag tog 3 till. Du kan fortfarande lägga. Va? Va? Jag kan inte heller lägga på den. Jo nu, vänta. Så. Jag måste göra smart. Taskigt med mina rullar när du... Okej, nu har jag en idé. Sitter och spelar lite ut. Ja. Hur känns vad du ska beskriva? Alltså, jag vet inte om jag känner mig bajsig eller om jag bara känner ett jävla tryck. Typ. Eller typ så här analkramp liknande, jag vet inte fan. Det känns riktigt konstigt. Mm. För att det känns som att jag har haft verkar i magen hela tiden. Nu kommer liksom verkar i rumpan. Och så verkligen känner jag väldigt mycket mindre nu. Jag känner mer i röven. Ja, att det är det trycket med handlivet nu. Mm. Gud ja. Nu ska vi tappa mig. Ja. Eller vad man säger. Ja, men precis. Det låter lite roligt. Ja. Lite så att jag kan kissa. Ja. Eller något. Nu känner jag också att tryck neråt. Mot röven. Eller jag känner inte att jag kissar, men that's what I do right now. Jag tänker tillbaka ganska snart. Kanske om 10 minuter. Så gör vi en plan tillsammans. Jättebra. Just det, bara kör upp. Vill ni ha någon macka eller någon smoothie? Nu är jag öppen 10 centimeter. Och jag känner... Trycket ner i röven. As we speak. Känns verkligen som att jag vill alltså, gå på toa. Alltså bajsa nu. Mm. Väntar på en smoothie. Inte kunnat sova någonting i alla fall. Jag känner att jag bara blundat. Vilket är lite jobbigt. Men det känns lite.
Och sådana här rumpsmärtan alltså. Nu släppte det lite. Jag har skrivit ner här. De gjorde ju 6.00, var jag öppen 10 cm. Skakade jättemycket. Alltså typ hackade tänder. Mm. Och ont i analen då. Och sen så la de in en elektrod i röven. Eller nej. Inte i röven. På hans huvud. Det är jättegulligt. Så det var ju bra. Och sen precis så kom det in ett nytt gäng. Jag tror jag filmade lite. Ja, nu är klockan 7 så det var ett nytt, eller 7:15 klockan nu, så det var ett nytt skift nu då. Men de verkar jättegulliga. Mm. Så det känns ju bra. Nu känner jag jävla tryck. Det. Och du sa det gärna lite, tror att det hände innan lunch? Jag skulle gissa det, ja. Mm. Jävla bajsina, det känner vi nu. Får man bajsina? Positivt. Nej, men det är bebisen som ligger och trycker. Och det är väldigt bra, det känns. Jag försöker typ trycka med, alltså så här, bara slappna av, men det kommer ingen bajs. Precis, slappna av. Låt trycka ner att vi inte räder. Släpp käkarna så bara andas. Vi kommer lägga lite bedövningsgel. Det känns lite kallt. Vi kan inte få att fortsätta andas. Jättebra. Så kommer jag komma med den här kateterslangen. Så ta ett djupt andetag in. Andas. Bra. Fortsätt andas. Precis som vanligt. Superbra. Nu kommer trycket neråt också. Mm. Fan, det känns som att du ska bara gissa. Mm. Bebisen. Så nu kan man lägga på sån här. Håll på. Ska skapa väl lite plats för neråt. Bebis. Gud. Så, nu tar ut den på tre så att om du bara andas ut. Jättebra jobbat. Det känns ju verkligen som att jag ska bajsa på mig. Gud, jag kanske bajsar på mig nu. Får jag gå bajsa? Du kan absolut gå på två, det är jättebra. Det är då kanske jag måste göra sen, för att... Men du, alla lägesändningar är också bra så du får absolut gå på toa. Mm, okay. Jag tror att jag måste typ testa gå på toa lite. Gör det. Skönt att du kan känna att du bajsar på dig sen. Så jag tänker att jag undersöker att när du får verk så ska du prova att trycka på neråt. Mm. Antingen så händer det jättemycket va? Trycker jag? Ja, men jag tänker, du kan trycka nu, men jag tänker att vi kan vänta. Men hur ska jag trycka? Ja, kommer visa det. Jag ska visa det. Och
Och ett, bara prata lite innan, att antingen så händer det jättemycket då och då är det liksom dags. Eller så är det fortfarande lite för tidigt. Mm. Okej. Okay. Så det kommer vara liksom att jag undersöker dig. Att jag håller kvar mina fingerunderverk. Och att du får trycka mot dem. Okej. Okay. Mm. Nu gör jag så bra. Mm. Våga tryck neråt. Bra, tryck neråt. Du kan ännu mer. Och så håller du ut där och trycker ännu mer. Kom igen. Det känns som att bebis fortfarande är en liten bit upp. Så då tänker jag att i med din feber så kommer man nog vilja koppla en antibiotika. Och inför den antibiotika så vill man ta ett gäng blodprover. Så att man kan i efterhand utesluta om det är någon infektion som orsakar febern. Eller om det bara är att kroppen jobbar stenhårt. För det bebis behöver komma ner tycker jag en liten bit till innan liksom man kan krysta. Annars tar det för mycket energi av dig också. Så vi jobbar vidare med lite lägesändningar. Så länge du pallar och står framåt. Mm. Andas såklart. Det här är superbra. Jag är jätteglad att du är med. Du är så grym. Känns det nog? Då får vi hjälpa dig, för det kanske inte är så lätt. Och så bara ställer du rakt upp. Vill du göra en gång till? En gång till. Sen är jag nöjd. Gud, jag är på att bajsa på mig. Kommer det bajs? Nej, jag har inte bajs på. Ska jag trycka med? Men jag... Känns det att du vill trycka? Eller? Jag vill typ bajsa. Nej, nej, men det är ju bebishuvudet. Det är bebishuvudet som ligger och trycker. Jag menar att jag vill typ trycka för att bajsa typ. Ja, men vill du gå på toan igen? Nej. Nej. Det kommer ingenting, tror jag. Men om du går fram igen kanske det släpper. Det kanske var för att du reste upp. Nu känns det bra att gå igen. Ja, det är verken som gör den känslan. Mm. Du får jättegärna gunga höfterna. Mm. Mm, superbra. Man behöver inte säga något om vad man ska göra. Nej, men hon lyssnar på kroppen. Du har full tillit till den och det är det vi gillar. Du och bebis kan det här. Mm. Undrar vad Todd tänker nu. Mm. Vad gör mamma? Jag tror han också vill tänka att nu får vi snart klart. Han kommer ut till lunch. Nu är det lite verk. Så jag tänker att om du tar in ett utomt här. Haka med bröstet och så trycker du neråt. Kom igen, tryck. Våga trycka. Bra. Kom igen, du vågar. Ta i ännu mer. Ännu mer kan du. Kom igen. Bra, du är stark. Håll ut. Vilken styrka. Så bra. Yes. Så stark. Ta en liten tag. Och kör igen. Våga köra igen här. Bra. Så bra. Fan, så du är stark. Kör på här. Kom så igen. Så stark. Kom igen, du vågar trycka. Bra. Vänd igen. Har du lite del så kör igen. Precis sådär. Bra. Vilken styrka. Kör bara. Bra. Snyggt. Yes. Så himla starkt. Yeah. Precis sådär. Fortsätt. Oj vad du är stark. Bra jobbat. Superbra. Bra. Du är så himla stark. Mår du klippan? Så starkt. Det börjar komma med en varm handduk här som jag tänkte hålla mot bak. Mm. Har det kommit mer bajs? Nej. Nej, man gör så. Bara för att man gör så. Det hjälper lite. Mm. Och det här trycket. Du kanske har en värk nu. Det känns som att det var lite alltså, svårare typ att hitta mittenpartiet när jag låg så här. Det händer jättemycket. Du känner säkert att det händer mycket i kroppen. Ja. Det är så bra. Jättebra. Kom igen. Våga. Så
som är bra. Ja, Filippa. Bra. Hej, det är bra. Bra. Och så fortsätter. Kom igen. Allt har det. Ja, så bra. Håll ut här. Håll ut. Hej dig. Bra, fortsätter. Så fint. Och nu fortsätter du. Bra. Så att du försöker hålla ut här. Håll ut lite extra in och ta ner luft. Kom in. Hej, hej. Åh, kom igen, Filippa. Du är så grym. Släpp ner. Ja. Du är den där superpowern. Jättebra. Spännande bönor. Du fixar det här. Det är verkligen, det är slutspurten. Jag vet att jag har sagt det ett tag nu. Men det är det. Det är närmare sig verkligen. Tryck, håll i. All kraft igen. Superbra. Helt rätt. Superbra, du har kraften. Vilka har kraften? Bra. Yes. Bra. Helt rätt. Bra. Heja dig. Och så kör du igen. Bra. Bra. Yeah. Du är så fantastisk. Så bra. Stark. Ja, det här, kör en gång till, Filippa. Kom igen. Kör. Du fixar det. Aj. Ja, du fixar det här. Bra. Aj. Håll det till. Blå pelare, mamma. Bra. Det är utrustning, det är protokoll. Fortsätt. Bra. Åh, vad du tar. Jag Kom igen. Och en gång till där, så. Bra. Så fantastiskt jobb, Filippa. Vet du, det går så fort med mat. Mm. Aj, så fan. Aj. Du är så grym, Filippa. Ja, ah, det gör ont som fan. Jag ligger lite bedömning nu. Ja. Jag sticker i huden. Du fixar det här. Okej, okay. Du fixar det här. Så. Käpplar, vad ont jag nu. Nu är det verk på gång. Så djupt en tryck. Tryck. Bra, jag drar inte nu. Bra, men håll. Ja! Jag vill ha precis som den här. Jättebra. Jättebra. Du får ta ett ryck. Aj, det är skitont. Ja, du gör helt rätt. Jättefint. Spännande. Du har pissont nu. Andas. Och så tar du. Bra, Filippa. Jättebra, Filippa. Och så cykel, släpp ner rumpan. Nej, men släpp ner rumpan. Och så våga hålla ut, tryck ännu mer. Du kan lite till här. Och så tung i rumpan. Och så tryck, släpp rumpan. Så. Nu kan du andas. Andas. Fixa det här. Andas lugnt. Ta in lite luft och så prova att trycka en gång. Så trycker du på en gång. Se om du kan trycka en gång till här. Så. Och så tar jag. Så vet du en verk. Har du en verk? Bra. Våga trycka på här. Så duktigt. Bra, Filippa. Det är helt grym. Våga trycka på en gång till. Kom igen. Filippa, har du lite verk nu? Tryck på en gång. Tryck på. Våga här. Jag ser Todd dig, Filippa. Så duktig. Så. Och en sista nu. Tryck på. Kom igen. Kom igen. Och så trycker du på en gång till. Bra. Tryck på. Kom. Och så tryck på en gång till. Kom igen.
du kan det. Åh, kom igen. Du klarar det, Filippa. Åh, tryck på lite till. Åh, det är så fantastiskt. Bra. Heja dig. Så, nu. Och så tar du dit en gång till här. Sista gången. Kom igen, Filippa. Åh, kom igen. Åh, vad är du stark. Åh, tryck på. Åh, kom igen. Åh, tryck på en gång till. Åh, du kan en gång till. Åh, nu kommer det. Nu ska vi se. Så. Så. Ska vi pausa? Åh, tryck en gång till där. En gång till där. Där. Men bebis, andas. Men vi tänker att vi ska gå ut en liten stund med bebis och hjälpa bebis en liten kort stund. Gud, det är verkligen en människa. Du gjorde jobbet. Åh, du var stark. Jag gick på vitaminer. Du är så liten. Du är så liten. Bilda. Vill du att någon följer med dig? Ja. Med bebis? Du är så liten. Mm. Du är så liten. Älskling. Eller vi får se. Nu ska du bara skrämmas lite kanske. Du är så liten. Hej, hör du? Fantastiskt. Långa andetag, dra in långa. Nu kan du slösa med den. Det är laughing gas. Ja. Men alltså, det är förbud för dig nu faktiskt. Alltså, tills vi är liksom... Jag tror att du kan göra det. Mm, ja, hon har redan satt upp reglerna. Det är jättebra. Oh, du är så gullig som nyser så. Kom igen, Sabi. Så gud bara. Vad händer? Du har inga tänder. Men det är helt tandlös. Ja, du kommer få det sen liksom. Du vet inte vad jag är. Hej, Tori. Eller vad nu ska jag säga. Jag håller på att sy just nu. Och jag var, vad säger man, grad 2. Mm. Grad 2. Det är bra. Mm. You did a great job. Väldigt bra. Nu känns det ändå okej, men jag tog på sig friska så jag är lite groggy. Mm. Ja, hej till mamma. Hej. Ja, hej. Oj. Torti. Nu ska du bara vara med mig. Ja, det kan vi. Han håller ju hårt om ditt finger där. Han gullar så söt, det är du. Och det är Teddys födelsedag. Ska mamma få äta lite mack? Det är en kul vlogg att redigera för Emma. Vi är åter. Sluta. Du väntar, jag måste bara gå ut. Jag dör. Vad fan är det? Han är lite tråkig. Det är så fucking ont. Thank you.
Thank you.